Hallå kära vänner, Thomas Pettersson här som bara hoppas att ni har en riktigt, riktigt rolig semester. Och har ni inte det, så är inte det för sent ännu, för den 18 juli så kommer jag till Allsång på Vallarna. Så sätt fart, skaffa biljetter, så ses vi i Falkenberg. 18 juli, Allsång på Vallarna.